Så det här är en utmaning från 2004s släpp av Flight Simulator som hette A Century of Flight. Många av utmaningarna och även vissa av flygplanen är tagna därifrån. Head north to explore Mendenhall Glacier and the Juno ice field beyond it. When your passengers are all out of film, return to the airport. This mission was first released with Microsoft Flight Simulator 2004. Okej, en helikopter är aningen annorlunda att flyga mot ett flygplan. Du har inte de saker som du normalt sett har i ett flygplan. Vi har också inga passagerare i den här helikoptern. Vi har ingen andra pilot heller. Herr Flax kommer bli besviken på mig. Vi har inte ens knäppt vårt säkerhetsbälte. Men poängen med en helikopter, det här, det är inte en styrspak, utan det är, den styr rotorn. Vinklingen på rotorn. Nu ska vi se om vi kan försöka få en... Som ni ser, när jag trycker den här framåt, då åker helikopter... Vinklas... Det här... Att förklara hur en helikopter funkar är inte lätt alltså. Men av samma anledning så är det också lite svårt att styra sin cyclic. Cyclic... Ja, andra personer kan säkert förklara mycket bättre hur en helikopter håller sig i luften. Det är i alla fall en process som är svår att förklara. Jag trodde jag kunde förklara hur en helikopter håller sig i luften. Det kan jag inte. I alla fall så är kontrollerna det man skulle få ett flygplan kalla en throttle och det man skulle kalla en styrspak på ett flygplan. Det finns inte i en helikopter. Istället så har du collective och cyclic. Jag vet inte vad de heter på svenska. Jag vet vad de heter på engelska därför att jag flugit tillräckligt mycket helikoptrar i DCS för att åtminstone vara behändig i en helikopter. Men jag skulle aldrig någonsin påstå att jag är skicklig på att flyga en helikopter. Nu tror jag i och för sig att vi ska flyga rakt fram och inte nödvändigtvis upp dit. Anledningen till att jag styr ditåt, det var av en missguidad tanke på att vi skulle ditåt. Men det ska vi inte, vi ska rakt fram. Så vi kan lika gärna bjuda våra passagerare på lite mera speedbuggy här. Nej, jag tittade på VFR-kartan som jag har till höger istället för GPSen som jag har till vänster. Och GPSen säger tydligt vart jag ska någonstans. Det är också här som jag saknar lite center trim-förmågan som finns i DCS. Framförallt i Huin. Därför att i den förmågan centrerar nämligen styrspaken på ett sätt som gör det betydligt enklare att flyga en helikopter. Man behöver inte sitta och brottas med inte styrspaken. Alltså jag vill kalla det styrspaken hela tiden. Jag vet att det inte är en styrspak. Jag vet att det inte är en styrspak och ändå håller jag på att försöka kalla den för det hela tiden. Det är oförlåtligt. Men i alla fall, vi är på väg och vi har fortfarande inga passagerare i den här helikoptern. Men om jag inte har helt fel så är det som jag håller på att kalla spak hela tiden, det är cyclic och collective är den här grejen som man då har, eller som i alla fall jag har vänsterhanden på. Vi ska se om vi kan bjuda våra turister på en fin flygtur här. Kanske inte riktigt den bästa ifall de vill ta en massa bilder, men vi ska flyga lite lågt, lite insertion här.
Fan, det här var ju rätt vackert. Problemet är nu att jag vill egentligen stänga ner VFR-kartan, men jag var tvungen att flytta min vänster hand för att fortsätta trycka ner spaken. Alltså, min cyclic. Vet ni vad? Jag kommer kalla den spaken. Ni får säga att jag har fel, därför att jag har sagt till er att den inte heter så. Men det får bli enklast på det viset. Så vi fortsätter rakt fram. Continue north through the border with British Columbia and fly over Juneau Icefield. Vad är detta? Kränker vi en gräns också? Jag hoppas vi har tillstånd till det. Tar ut ny kurs. Vi försöker hålla oss precis lagom över isfälten där, så vi inte behöver bråka med. Och ja, egentligen så borde jag också trimma om den här helikoptern vid det här laget, men uppenbarligen så vill mina trimknappar inte funka. Men det där var faktiskt en liten kul vy på kameran. Se lite utifrån faktiskt. Men vi återställer oss till så. Ställer in ny kurs ungefär 350, va? Ja, bekräftar kurs 350. Ah, nu har vi bytt stol bara för det. Vi justerar vår kurs något. Så. Nej, men jag skulle säga att helikopterna i Flight Simulator är betydligt enklare än att flyga i DCS, vilket inte nödvändigtvis är ett bevis på att de är enklare generellt. Jag sitter ju fortfarande och brottas med cyclicen här. Ja, det verkar som att vi har fått order om att återvända nu. Vi kan lika gärna ta lite höjd. Titta, det finns ett hus där nere. Vem bygger ett hus på en isglaciär? Ja, vi har fått ordern att återvända till fältet och det är vad vi ska göra. Och sen så ska jag också komma ihåg att faktiskt ställa in trimmen också. Tills dess så kan vi dra av på power. Så att vi inte behöver bråka fullt så mycket med helikoptern. Det var främst när vi behövde stiga en hel del som det var värt att bråka med helikoptern över den saken. Men vi har dessutom, vi är dessutom nere på 40% bränsle. Så jag tänker att det är väl lika bra att, wow, det där var lite väl nära för våra medar. Vi vill inte att medarna slår i glaciären direkt. Ah, det finns en autotrim-knapp där uppe. Vet du vad? Den slår vi på.
så kanske vi slipper trimma om hela mycket. Vi har också en force trim knapp där också, men jag är osäker på om den verkligen behövs just nu. Force trim är normalt sett den här knappen. Och jag vet som sagt inte om den är på. Vi gör sådär. Och om ni undrar varför helikoptern reagerade på det där viset, så var det för att jag släppte spaken i en halv sekund. En halv sekund släppte jag spaken och sen så hände det där. Så, nu verkar helikoptern vara betydligt mer hanterbar. Jag vet inte om jag har på riktigt fått den att se om vi kan slå på våra strobe lights. Window ventilation, du. Om vi är över en isglaciär så litar inte jag på att det är så mycket ventilation om man öppnar fönstret. Jag tror snarare att det kommer vara svin kallt. Ny kurs 175 mot flygplatsen. Korrigering, ny kurs 170 mot flygplatsen. Jag har inte visuellt på själva flygplatsen riktigt ännu. Det känns som att flygplatsen borde lägga mer åt det hållet, men tydligen inte. Vi fortsätter 170. Jag tror att det är för att jag inledningsvis flög fel och försökte flyga upp på berget där borta. Men, ja. Det är rätt kul att flyga lågt med en helikopter också, även om jag får lite Kawabanga flashbacks här. Kawabanga var när vi flög Huey och sköt på kor. Ja, det är precis lika dumt som det låter, men det var roligt. Vi flög en massa Hueys beväpnade med kulsprutor och vår uppgift var då att skjuta alla kor vi såg. Detta spårade till sist ut och vi sköt också en hel del på varandra. Så det blev en free for all med en massa Hueys, precis lika kul som det låter. Folk som för övrigt inte alls har kul, det är de som just nu är nedanför oss, eftersom vi sitter här och i princip ser ut som om vi flyger när vi är berusade. Vi justerar vår kurs något. Jag tror det är ett flygledartorn vi ser där borta. Men om det inte är det, så kan vi alltid påstå att det var det när vi väl har landat. Jag menar, alla mina passagerare som fortfarande inte kom ombord har i princip hört mig sitta och misslyckas förklara vad en helikopter är för någonting. Och är det någonting jag absolut inte skulle vilja höra min helikopterpilot säga till mig, det är att fejla förklaringen vad är en helikopter. Det känns som att svaret på frågan vad är en helikopter är någonting, är det en sån där sak som man tycker att ens helikopterpilot ska veta. Att en helikopterpilot ska veta vad kontrollerna heter, till exempel. Jag har alltid varit med av en flygplansperson, så det betyder inte att jag tycker att helikoptrar är fula eller att de inte är coola. Det är de. Men, ja. Jag vet i alla fall någorlunda grunderna om hur man saktar in med en helikopter. Och det handlar väldigt mycket om att se till, ja. Vi ska se om vi har en specifik landning. Jora, det där ser ut att vara helikopterlandningsplattorna. En helikopters, just nu så ser ni att vi rör oss inte speciellt mycket, även om vi har en rätt hög throttle. Och det är därför att en helikopter rör sig framåt och tillbaka beroende på hur rotorn är vinklad. Så att när vi nu har vinklat rotorn
så har vi vinklat den till att i princip stanna i luften, vilket är att hovra. Så jag tror att, jag vet inte om det där är en bil som är på väg ut för att möta oss och våra passagerare, men det kan också vara så att våra passagerare egentligen förväntar sig att vi ska flyga längre än så, men det, då får de bli besvikna, då får de ta en annan pilot. Vi har inte fått betalt för en så lång tur. Så där har vi slutet på den flygningen med helikopter. Och det var säkert en hemsk upplevelse för våra stackars passagerare. Men förhoppningsvis så hade ni en lite mera rolig upplevelse med att höra mig fullständigt misshandla frågan: vad är en helikopter?